Sådär, då ska vi se om det här går att fixa. Starta skrivaren, ja, så ser det ut så här. Sen trycker du på högerpilen tills du kommer till inställningar. Och då så trycker man på OK. Och sen ett steg ner där det står underhåll. Då trycker man OK. Och sen kan man ta ett steg ner som kallas för huvudrengöring, står det där. Och så trycker på OK. Och nu står det att man ska rengöra skrivrutan om segment saknas i mönstret. Och så är det, att den skriver inte ut riktigt som ska. Och sen är det bara då att trycka på den knappen som är till höger då. Och sen så står det att skrivhuvudet rengörs. Det här tar en stund, men när det är klart så brukar det nästan alltid gå bra att skriva ut igen. Lycka till, vi görs, hej!